Hallå inget. Välkommen till min dag. Ska vi se vad man hittar på en hel dag som sjukskriven YouTuber och Twitch content creator. Haka på, vi kör. Så nu ska vi äta frukost. Här är min veckoplanerare. Det händer inte jättemycket. Förutom på fredag, skräckspelstream. Oj, det är en fantastisk dag att sitta inne på. Det vart smurrig. Det där lät töntigt. Jag gillar att jag maxar den här. Kolla ut. Den där är toktaggad. Jag har en fråga också. Vad gör man med pant när man inte har en bil för att inte åka till jobbet och den kostar så mycket parkering? Så nu har jag den här panten som bara står. För det finns inte på min lokala Ica som man kan gå till. Frukost. Klar med frukosten, har borstat tänderna, kläderna är på. Det är inte jättesvårt att välja kläder faktiskt när man är hemma bara. Man ska ha sånt. De här Adidas-byxorna får gå varma. Mina dagar brukar se ganska likadana ut med att typ nu är klockan 11 och då brukar jag sitta med redigera film mellan typ 11 och 14 kanske. Att jag försöker egentligen börja dagen vid 10, men nu är vi en timme sena, men det är lugnt. Och sen vid 14 så försöker jag lösa någon sorts lunch beroende på om jag är hungrig eller inte. Kanske blir bara lite mer av den här smoothies vart över. Sen ska jag troligtvis gå ut och gå lite grann. Jag måste ut och gå. I det fina vädret, man kan inte bara sitta inne och kul. Komma hem. Försöka planera skräckspelstream fredag. Sen så ska vi troligtvis streama lite CS. Såg vi hade en räddningsexpedition att göra. Nej, det var fan kallt ute. Om ni vill ha en update på min hand ser ut så ser det ut så här just nu. Det är ett fult där egentligen. Så det är kul att leva med det. Jag hade en som sa att jag var väldigt redo för Halloween i alla fall. Och det var väldigt bra sätt att se på saken. Där, mina vänner, då var vi klara. Förutom måste jag göra thumbnail. Jag hatar att göra thumbnails. Det är så värdelöst, så säger alla. Du är det viktigaste. Totalt tog den här videon kanske 6 timmar att göra. Ska jag gissa på något sånt där. Men sen kommer du ut idag klockan 5. På en tisdag, jag vet. Helt sjukt. Är jag nöjd? Nej. Den är lite kladdig tycker jag. Jag vet inte riktigt hur du ska rösta upp det. Om jag ska vara ärlig. Alltså varför har Rasmus inga jävla bilder på sig på hela internet? Det är jävla skämt. Jag är typ mer, han är en stor artist. Schema lagd, upplagd. Jag ändrade faktiskt färg på den om ni vill se. Det var blå istället. För jag tyckte det såg så jävla barnsligt ut annars. Jag tycker det vart en bra video. Så jag är nöjd. Så det är skitsamma vad folk tycker egentligen. Fast det är kul om folk gillar det man gör också. Klockan 1 ska nog ta sista på min smoothie. Och sen ska jag försöka lösa på FL Studio här har jag mitt nya projekt jag håller på att jobba på. Som inte många har hört faktiskt än så länge. Det enda jag har på min veckoplanering är att ta min medicin. Men det glömde jag i morse. Men jag har gjort det. Och sen ska jag spela stream på fredag gängen. Glöm inte det. Jag kom på att jag måste fixa en sätta igång en tvättmaskin. Så vi kan väl kika på det så länge. Och sen går vi tillbaka till musiken. Jag måste fixa så basen blir högre. För den låter lite klent just nu. När allting annat läggs på. Den försvinner. Jag måste sjunga om typ innan droppet här så tappar tempot här nu. Med högt med i frekvensen. Det blir lite jobbigt att lyssna på den. Så det har jag fixat. Jag tror jag har fått basen att funka lite mer. Att nu hör man den mer i bakgrunden. Däremot måste jag få in det här bounce-ljudet. Jag hör här. Den håller liksom tempot och den försvinner när allt annat ljud kommer in. Om ni hör. Så det ska jag kika på nu. Sen den här låten nästan klar så det känns roligt. Dock vet jag inte hur boysen tycker om det. För när jag skickade den ner skrev han spännande. Och Lars hade ingen ljud på telefonen han kollade på så han hörde ingenting. Så vi får se. Så det jag valde att göra nu är att istället ha ett mer airy ljud. Och tillsammans låter allting ganska stökigt och illare. Men jag... Så nu kraschar programmet. Men jag var tvungen att starta om datorn. Så nu hoppas jag bara att det har sparats det jag gjort. Programmet kanske tänkte nu för 20 gånger i rad när jag försöker öppna det. Jag fick igång ett annat projekt nu så jag kan sjunga klart den istället och göra om rätt där. Det här måste jag sjunga om och ändra. Men så kan jag göra det först då. Och sen kan vi väl försöka om den andra låten funkar. Vi får se. Det är ju hemmafest och vi har det allra bäst. Vi behöver inte gå.
nu borde jag vara helt klar med Vi behöver ingen klubblåten. Och när jag säger att den borde vara helt klar, det är att nu ska jag försöka få antingen Polar och Mastran, eller om Dennis gör det, så blir det bra. Men vi tar väl undan tvätten så länge, så blir det fint här inne. Jag fick äntligen upp andra låten, så det känns bra. Så nu ska jag försöka sjunga klart. Veva fram nu jättegott, och vi alla tar en shot. Därför kommer inte funka. Veva fram nu jättegott, och vi alla tar en shot. Klockan är 15:00, mina damer och herrar. Och jag är klar med låten nu. Två låtar klara borde det vara. Jag ska gå på promenad och lyssna på dem på repeat en hel del och kika om det är någon fel man har gjort och såna grejer. Lunch, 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 gänget. Alltså det där är bara för att klara mig till klockan 17:30 typ. Vilken rave det var ju i hissen där. Gillar att gå till den här parken. Jag kan ofta skriva det. Det var lite roligt att kolla på. Om jag inte behöver gå och handla såklart, då går jag till affären och handla sen. Oj, var man hemma igen. Det känns som en bra dag än så länge. I och med att klockan 11 börjar jag hålla på med allting och jag är klar där vid 3:30 tiden. Sen nu på en liten promenad på det hela. Det känns skönt. Jag är inte alltid jättelätt att vara produktiv, även fast man har tiden till det. Så blir det vissa dagar man bara där. Vattna blommorna var en syssla tyckte var ganska mysigt förut. Det gör jag inte längre för de är så jävla kinkiga och bara klagar och bi och låter av sig. Jag tror jag skulle dö ett ögonblick. Det var någon som började rycka i dörrantag och var livrädd. Det kikade ut så var det någon liten unge tror jag som höll på att dra medan hennes förälder pratade med någon annan. Nej, det var fan scary. Middag! Klockan är 17:31 och vi ska äta middag. Och idag kommer jag behöva äta upp lite pasta. Så inte jag behöver slänga den. Det kommer bli köttbullar. Livrädd den här dörren. Jag vet att många ni undrar, hur gör man egentligen den här svåra maträtten? Boom! 4, 3, 2, 1! Gordon Ramsay skulle ha sagt, this is some good fucking pasta. Middag, check. Upp men, där ska vi. Och sen ska jag byta en tröja. För jag måste se hur hela slickas ut alltså, på streamen, annars går det inte. Kom på mig. Kameran. Men sen är det bara på med streamen. Det är skitbra, vi kör. Hoppas vi ses där fast ni inte vet vad det är. Ej, det gick live. Botten, det vet du. Du ville att jag skulle gå live, man. Det är klart jag går live då. Botten, hur din dag har varit? Allt väl, hoppas jag. Hej, Doss. Tack så mycket för att följa, man. Välkommen in till skolan. Läxtra, hur läget är du? Allt väl, hoppas jag. Men Doss, välkommen hit. Vänta, jag tar med noskopen. Frag movie. Jag hoppade också! What the fuck! Oj, jag var klar. 5 timmars streaming session vart det. Average gjorde på 7, helt ok. Jag började väldigt bra, det var väldigt mycket folk inne i början. Men det var roligt, vann väldigt mycket matcher faktiskt. Förlorade bara en idag, vann 6 stycken. Så nu är jag 2000 ungefär på sidan. Och det är den största svenska sidan. Så det är ganska bra. Klockan är nu 12 ungefär. Så det var en dag i mitt liv här som sjukskriven Twitch och YouTube och musik. Creator, jag vet inte fan. Det är det här jag gör om dagen i alla fall. Det här har varit en väldigt typisk min dag. Ses vi på fredag, skräckspelstream. Så kanske vi ses tidigare också, när jag streamar imorgon. Tack för att ni har kollat nu. Ha det så jättebra. Glöm inte att prenumerera på den här och kul skriva, det här var roligt ens. Och titta på, så hörs vi nästa gång. Ha det bra. Hejdå.